Så var jag här igen, er ständiga munvädrare, filmrecensent. Med en lite så här sent utkommen recension av filmen Child 44 som hade premiär för några dagar sedan nu vid inspelningstillfället. Jag har inte fått chans att se den förrän nu, men det är klart, det är en svensk eller åtminstone skandinavisk, jo, svensk regissör, Daniel Espinosa. Det är en historisk thriller kan man väl säga. Och det är en allmänt intressant thriller med ett intressant tema. Så därför vill jag ju naturligtvis inte missa den, även om jag kanske inte var så där taggad till 100%. Så, men Child 44, som sagt, Daniel Espinosa har regisserat den. Den har ganska stora namn, så som Tom Hardy i huvudrollen, Gary Oldman, Noomi Rapace, Joel Kinnaman, Fares Fares, Jason Clarke och så vidare. Det är väl de största namnen. Så smidigt att ha den här. Och den handlar då i stort sett om att en polis, en militärpolis i Sovjet på 50-talet, i Stalins Sovjet alltså, som får, som blir, alltså han blir degraderad till följd av lite av en sån här, är lite ett sån här test på hans lojalitet då. De vill att han ska ange sin fru som fiende till staten, men han gör inte det och blir därför degraderad då. Även om frun är, hans fru som spelas av Noomi Rapace då, är oskyldig, så är det bara liksom ett test. Och eftersom han misslyckas med testet och inte anger henne då, så blir han skickad till en liten håla mitt ute i Sovjet, där någonstans mitt ute i Ryssland. Men till råga på det här då, så får han på sitt fat mer eller mindre slumpmässigt en massa mordfall, mördade barn alltså, som har mördats på ett väldigt, ja, alla de här barnen, de har mördats på samma sätt, och det är ett väldigt komplicerat sätt. Alltså det är lite så här Jack the Ripper grejen nästan. Men problemet är då att det är Stalins Sovjet, en fascistisk diktatur, är den kommunistiska drömmen då, som det sades var. Och i en sån stat finns ingen kriminalitet alltså. Det, och särskilt inte mord. Mord är den kapitalistiska sjukan, ses det som då. Och följaktligen så rör filmen vid det här temat att, ja, hur löser man brott i en stat där kriminalitet inte finns? Att han dessutom är, ja, har hamnat så lågt i rang också, så kommer det problem därav också. Och trailern till den här filmen, när jag såg den, den var verkligen löjlig kan jag säga. Det var en väldigt dålig trailer den här filmen hade. Den gav verkligen inte rätt känsla för filmen, tycker jag, som jag upplevde filmen nu. För jag tyckte att det här var en bra film. Det är en väl sammansatt thriller som som har rätt många problem förvisso,
Det är en komplicerad historia de försöker berätta, och jag tror att för att de har försökt, det har blivit alltså att de har försökt strömlinjeforma den lite väl mycket för att kunna berätta den här rätt så komplicerade historien med sina väldigt många teman som den rör vid på rätt sätt, va. Den är baserad på en bok som jag inte har läst, men jag har läst om boken och förstått därigenom att den bidrar utöver det här med kriminalitet i Sovjet. Så bidrar den en massa andra teman som utbildningen, alltså systemet för utbildning i Sovjet, homosexualitet och massa annat, sån här paranoian som fanns i Sovjet bland folk också, alltså hos folk och hos staten och så vidare. Det är rätt mycket att få med i en film på 2 timmar, och jag ska säga att utifrån de verktyg de har, det är ingen så här enorm storbudgetfilm heller, och Daniel Espinosa, alltså det här är typ hans första, nej inte hans första men bland hans första så här Hollywoodfilmer då, internationella filmer då. Han har ju gjort snabba cash innan, men det är ju i mest möjliga mån vad jag vet en svensk produktion. Huvudsakligen svensk produktion. Så det är ju alltså ett steg uppåt, och det är vanligtvis när brukar sådana här mer internationella debuter för regissörer härifrån Norden, men även från alla andra länder i Europa och resten av världen, de brukar bli rätt tama. Men den här skulle jag inte säga är det. Den är väldigt bra för att vara en sån debut, men det är ett väldigt svårt tema de har tagit sig an för att få till en riktigt perfekt thriller utav det här. Men de gör så bra de kan, det märks, och det är en bra film, för den är väl uppbyggd, den är i mest möjliga mån välspelad, den har ju det här lite klassiska att ja, de är i Ryssland men ingen pratar ryska, alla har rysk brytning istället, vilket med jämna mellanrum så känns det lite löjligt när ja, lite som en så här dålig parodi när de ska gå runt och prata med rysk brytning och det, comrade in Soviet Russia, we have no crime, it is paradise in Soviet Russia. Jakob Smirnoff-grejen i princip, in communist Russia och så vidare. Men alltså det är inget man stör sig på, det var inget jag störde mig på annat än kanske lite i början, och sen på vissa andra ställen när skådespelarna kanske spelade över lite. Det var främst Noomi Rapace som tog mig ur filmen väldigt mycket, för att hon tyvärr måste jag säga klarade inte det här med brytning och sådär, eller ja, med skådespeleriet helt enkelt i den här filmen. Det var inte så bra, och det var inte så, den är inte så där, just vad gäller skådespeleri är den inte så väl regisserad heller för de andra skådespelarna, i synnerhet Tom Hardy, det känns som han spelar över väldigt mycket vid många tillfällen. Joel Kinnaman, att jag aldrig lär mig hur det ska uttalas, är också bra, han är inte med sådär jättemycket, men han är också lite sådär, det tar en ur filmen, men han klarar sig bättre än någon. Bättre än både Noomi Rapace och Tom Hardy kan jag tycka. Gary Oldman är med, han är veteran som vanligt, han kan det här utan till. Särskilt rysk brytning också, den typiska ryska brytningen som vi i väst vill höra. Den kan han sätter det och sådär. Jason Clarke är knappt med. Jag vet inte varför de har satt han i den rollen de satte han, men han, jag vet inte, men han försvinner typ redan i början, efter inom de första 15 minuterna, vilket är ganska lustigt egentligen. Vad kan man säga mer? Den, alltså,
Som sagt, boken som jag förstått vidrör vid väldigt många teman och det gör filmen med. Men den vidrör vid alla de här andra temana. Förlåt min grammatik. Den vidrör vid de här andra som homosexualitet och utbildning och sådär på väldigt, väldigt kortvarigt och väldigt, väldigt flyktigt sätt. Och det är förståeligt, det kanske fanns mer som har klippts bort senare, det vet jag inget om. Men det som finns är väldigt hastigt insatt, vilket är lite av ett problem. Även om jag uppskattar att de finns där, för det ger ändå filmen på många sätt, eller den får filmen att vara lite mer mångfacetterad än vad den kan framstå som. Sen ett annat problem är actionsekvenserna. Det är lite actionscener i den här filmen. Slagsmålscener framförallt. Den inleds till exempel vid Reichstag i Berlin under andra världskriget när Sovjet och Röda armén då tog över och tog den här berömda bilden med den sovjetiska fanan då hängandes över Reichstag där. Vilket är en rätt cool grej att ha med i filmen sådär. Och sen mot slutet är det lite så här slagsmålscener och sådär. De är så uselt regisserade och redigerade. Alltså det är den här shaky cam grejen när man inte har en aning om vad som pågår. För att alla är liksom klädda likadant och ser ungefär likadana ut när man ser dem så här flyktigt som det är. För kameran skakar hela tiden och det är klipp, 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 klipp. Så det blir bara ett enda stort virrvarr som bara är störande. Det är inte stämningsfullt eller det ger ingen så här lite extra adrenalin till de här scenerna utan det är bara irriterande. Det är framförallt en scen, ungefär början av sista akten av filmen där omkring. Så och sen i slutet och lite i början, det är där ungefär. Det är väldigt störande, det tog mig ur filmen rätt så mycket, just de scenerna, vilket är tråkigt. Men i övrigt alltså, jag känner att jag vill vara extra generös lite mot den här filmen för att det är en sån film som alltså det gör så mycket biografiska filmer, verklighetsbaserade filmer då, eller verklighetsskildringar numera för att man vill sikta på att få priser liksom. Det är ett enkelt sätt att få priser och göra en så här verklighetsskildring. Det här är ingen verklighetsskildring, den är verklighetsbaserad, löst verklighetsbaserad och inspirerad, men den har ju bytt ut karaktärer och sådär och gjort en egen historia kring en massmördare eller seriemördare i Sovjet under den här Stalin-eran då. Den har inspirerats av verkliga händelser men den är inte baserad på dem. Och det gillar jag, det, när man tar en fiktiv handling med fiktiva karaktärer och ställer den i verklighetsbakgrund så här i historiska draman, ställer den mot en autentisk bakgrund då. Det känns inte som det görs så många filmer längre och på senare år har jag kommit att respektera sådana här typer av historiska fiktiva dramer mycket mer än de här biografiska verklighetsskildringarna alltså. Så därför känner jag att jag vill vara extra generös mot den här filmen och det tänker jag vara för den förtjänar faktiskt det. Den är bra. Det är en sevärd thriller. Även om den har sina problem. Jag skulle kanske inte rekommendera att man ser den på bio. Vi var två i biosalongen nu när jag var och såg den. Jag trodde jag skulle bli själv där ett tag men det kom en till. Så, nej, kanske inte på bio. Den fungerar bra på bio, men det är kanske mer en sån här film man slår på
en lördag eller söndag när man vill ha något sånt här skönt. och bara ta det lugnt till. Men likväl inget som man ska ta det för lugnt till, för det är ändå en rätt så raffinerad thriller, trots att den är lite väl strömlinjeformad då. Så ja, det var nog allt om Child 44. Tills vi hörs nästa gång. Ha det!